Vi ska snart avsluta onsdagskvällen med Cykelmagasinet. Men först en snabb titt på TV1 i morgonkväll. Efter Aktuellt och väder klockan 18 sänds det tredje programmet om Afrika, där det imorgon handlar om karavaner med guld. Den amerikanska långfilmen Väninnor från 1943 med Betty Davis och Marianne Hopkins i huvudrollerna visar vi 19.10. Aktuellt och väder som vanligt klockan 21 följs av Sportnytt, och efter det är det dags för Hjärtats hjältar. Alla andra har telefon, det är inte linna. Låt oss låtsas, vi är ensamma en stund. Jag ber om den där grammofonen som står på. Och du kan säga till din vän att han får gå. Han uppfann en helt ny metod för bröstcancerundersökningar. Han utvecklade EEG-diagnostiken. Han utarbetade nya metoder för psykiatriska undersökningar. Nu spelar han på dansrestauranger. Torsten Andersson från Dalby. Hjärtats hjältar här i TV1 på torsdag. Och torsdag, det är imorgon det, och tiden är klockan 22, Hjärtats hjältar. Sist imorgon kväll visar vi en repris av Japan dröm, Japan verklighet, som gick tidigare ikväll. Men nu avslutar vi onsdagskvällen med Cykelmagasinet.